tęskliw. Planen var initialt i grunden väldigt klok. Oberoende ifrån fossila bränslen sok. Frihet för var individ var vad det skulle bli. Elektrisk kraft förädlad ur magnetenergi. Framtiden var ljus och tankekraftens källa god. Men det dröjde inte länge innan drivmedlet blev blod. För skön demokratin, när ingen längre frågade om priset för bensin. Till kram på annektering följde varje ny doktrin som skrevs för att förkunna framtidsekonomin.